Snart då returmöte mot Nykvarn. Vilka förväntningar har du? Jag tror att det kommer bli en fartfylld match, precis som senast. Jag tror vi ska vara lite mer på tårna från början bara. Men det ska bli kul. Det är kul. Hur ska ni se till att vara med från start? Ja, vi ska ju ladda upp precis som vanligt. Köra en uppvärmning och allt vad det innebär. Och förbereda mer kost och sömn och allt. Men först ska vi väl göra en bra träningsvecka. Vilka nycklar ser du annars i seger? Nej, vi ska spela vårt spel. Mycket fart, fokus på defen. Det är ju defensiven som man brukar säga vinner mästerskap. Och ska vi ta oss vidare i Svenska Cupen så måste man ha en bra defensiv. Så jag tror vi börjar där. Hur kul vore det att nå semifinal? Det skulle vara väldigt kul. Nu har vi tagit oss längre sedan förra året. Så det är väl bara att fortsätta på det inslagna spåret och köra vidare. För egen del kamperat i första femman sista tiden. Hur känns det? Det känns bra. Det känns som jag hittat rätt i lite konstellationer där och nu testar vi lite nytt senast mot Gävle. Och... Nej, men det känns bra. Det känns som att jag får ut mycket av mitt spel och får spela med väldigt bra spelare, så det känns bra. Vad blir avgörande till slut nu då på torsdag? Att vi är med från start helt enkelt. Det är klart, vi kan alltid vinna och slå oss tillbaka i matcher från underläge, vilket vi visade senast, men... intensitet och glöd och vilja, så ska vi nu ta det.